Kör vi igång. Tjena och varmt välkomna tillbaka till ett nytt avsnitt med god mat. Tjena, tjena. Här står vi igen som vanligt då, i ditt kök. I inspelningsstudion. Ja, i inspelningsstudion, precis. Förra gången var vi hemma hos mig här. Ja, ja precis. Jag gjorde en smutter i risotto. Men nu så ska vi köra något helt annat. Ja. Nu blir det lite... Ännu lite billigare kanske, eller liksom mer vardagsmat. Så. Vardagsmat, det man har hemma, tänker vi. Och vad ska vi laga idag då, Fredrik? Idag ska vi laga en härlig grön currykyckling. Grön currykyckling. Med lite fullkornsris. Ja. Det är lite nytt för oss. Ja, men det är väl säkert. Det är säkert skitgott. Jag brukar inte äta fullkornsris ofta, men kör bara. Vi kör bara. Kör bara. Så det blir ju lite bröstfilé, kycklingfilé. Och sen har vi lite matgrädde och kokosmjölk. Blandat 50-50. Okay. Sen kommer vi ha lite grön currypasta. Mm. Jävla dragen här. Mm. Sen får man vara lite försiktig med sådär och kolla lite. Touch of sen Mumbai. Sen ska vi ha lite kycklingbuljong. Mm. Och sen ska vi ha sötman i det. Då ska vi faktiskt ha koncentrerad äppeljuice. Mm. Och sen har vi en massa goda grejer. Ja visst, vi har lite vi har lite lime, vi har lite äpple ska vara i också. Lite gulök ska vi också i, lite mer, göra en lite mer matig också. Mm. Och sen har vi lite salladslök som topping och allting, tänkte jag. Mm. Så det blir en simpel rätt. Det blir nog gott. Inte svårt alls. Kyckling med äppelsmak. Och lite, lite curry annat. Och lite draghi också. Så men då får ju du faktiskt... Blir det så igen? Ja, det blir så igen. Jag får hacka löken. Du får hacka lite ovanligt. Lök. Ja. Ja, jag börjar med den. Mm. Gott med currykäk. Ja. Det var ett tag sedan. Så där gör vi, sen slänger bort det där. Den är väldigt bra också med lite billigare maträtter. Så här nu när man har läst tidningen. Om räntor och... Fan, ja, fy fan. Det kommer ju bara stiga mer och mer. Ja, så att det är väl kanonbra att man kan... visa lite grann hur man, ja men gör lite mer vardagsmat så här. Enkla grejer. Precis. Så det är... jag får inte glömma bort att de här är nyvässade, så att jag inte skär av med fingret. Ja. Kanon. Och som jag sa, det här är en väldigt snabb rätt att göra. Och sen, vi tänkte så här, ska vi gå igenom ris igen som vi pratade om förut, men det har vi inte gjort. Vi har förkokat ris här och allting, så det är redan färdigt. Mm. Så, är vi... löken. Det är skitbra det här. Så då, och nu ska vi börja steka lite grejer. Ja. Då är vi på pannan. Lite olja. Som nummer 8, tänker jag. Ja, kör på olja du. Så. Det är härligt. Man kan ha smör också i om man vill ha. Ska ha lite batter i också, eller? Mm, det är alltid gott alltså. Batter. Masala chicken heter det ju någonstans, vet du inte? Precis. Indiska. Nu är det mycket batter. Batter. Lite smör också. Smör är jävligt gott. Så gör sådär. Excuse my French. Och sen ska jag hacka några äpple kanske eller någonting? Ja, äpplet kan du, den ska du fint härna. Jag löser det. Mm. Ska vi se om vi kan köra den där. Där har vi den. Sådär ja. Oj, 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 vad det fräser gött i den här. Mm. Gött. Och först kör vi kycklingen. Så bryner vi på den och allting. Sen har vi löken. Och sen efter löken så kommer vi i själva currypastan. Och där får man smaka av hela tiden så man får en rätt balans på det. Och sen har vi grädde och kokosmjölken. Och sen kör vi lite buljong och lite koncentrerad äppeljuice. Och nu har vi kycklingen här. Ska den fräsa. Härligt. Så. Drar vi ut den lite så får den stå och fräsa till sig lite så här. Det doftar väldigt nice. Ja, redan nu. Direkt. Så det. Så, lite äpple, äpple. Äpple, äpple, äpple. Nu får vi lite färg på det här, så jag kommer öka till 9 här nu för att få lite mer drag i pannan. Och sen blir det lite currypasta. Det är inte så ofta man har äpple i maträtter. Nej, det brukar väl vara ananas, det vill säga. Men jag tycker det blir lite crunchigt då. Ja, det är väldigt gott. Jag käkade någon annan... maträtt någon gång med äpple som var någon typ av gryta variant. Man la till äpplena i slutet för att det skulle bli lite crunchy. Ja. Det var jäkligt gott. Mm. Det är en liten sötma i den. Ja. Precis. Det här kommer bli nice där. Ja.
Så bryner vi på kycklingen ordentligt här. Så den får härlig färg. Och... Så jag ser att du har lite garnering där också. Ja, jag har lite garnering här. Det är alltid salladslök vi snackar om här. Ja. Det är salladslök jämt. Ja, vi är. Men det vi brukar ha det. Den är fräsch. Den är så här det är faktiskt jäkligt schysst till det mesta. Så då, nu har vi brytt på det här lite. Den kommer ju sen koka i sin grädde också och allting, så man inte blir helt färdiga så. Nu tänkte vi ha i löken. The onions. The onions. Nu har jag blandat lite här. Nej, det kommer någon med så det är inget problem. Nej. Här har vi onionerna. Nice, oj. Nice. Här spiller vi lite. Ja, ja, ja. Det var härligt. Här är vi inte lika noga som Marcus inte. Nej, precis. Sådär. Åh, oh, jävlar. Nej, titta. Han rymde. Och nu är det så här. Bara den där lukten är så här. Mm. Kanon. Så bryner vi på löken. Sen blir det svettas av den lite. Det är ju mycket så att bara liksom man slänger i när man gör vad som helst egentligen hemma. Drar du ner lök och lite vitlök och lite olja eller smör. Det lyfter hela bara hemma. Känslan eller liksom doften blir så himla härliga. Det är jävla nice. Mm. Och lite chili på det också. Då blir det så här. Det är det vi kommer få lite från nu från pastan här som vi kommer i snart. Nej, jag höll på att hoppa på med det. Han lever en jävel. Alltså, jag bad om en död, men det fick jag inte. Nej, man älskar ju god mat va? Ja, precis. Så, nu har ju löken fått lite färg och allting. Mm. Nu ska vi ge den här. Och vi börjar med lite, för jag vet inte exakt hur stark den här är. Vi börjar med lite sådär. Typ. Ja. Typ. Så gör vi. Så lite currypasta här nu som vi får ner och glider runt lite. Oj, vilken, alltså, vilken lukt. Doft. Det ska vara doft TV också. Man får inte säga lukt. Nej, doft. Det doftar jättebra. Doft. Sådär. Nej, som alla andra säger, doft TV som du sa. Ja, precis. Och nu kommer jag ha i lite hönsbuljong. Mm. Höns just också. Nej, förlåt, kycklingbuljong. Där sa jag fel. Okej. Okay. Mm. Vi tar lite. Kycklingbuljong. Och får lite mer mark på grejerna. Men det finns väl höns? Finns det hönsbuljong också? Ja, det tror jag. Det tror jag det finns. Ja. Det är lite skillnad på smak. Ja. På höna och kyckling. Och kyckling. Lite grann. Mm. Så det finns tuppbuljong också, tror jag. Nej. Nej, det tror jag inte. Då har vi haft i själva kycklingbuljongen. Ja. Nu har vi lite koncentrerad. Det här. Gött. Mm. Bara för att få lite... Nu jävlar. Nu är det äppeljuice där. Mm. Perfekt. Alltså det här, de här smakerna är ju perfekta ihop. Mm, de funkar. Curry och äpple. Du har gjort det här förut va? Ja. Där sög in curry. Satan vad bra det var. Oj, oj, jävlar. Det vet jag. Tappa Anna där. Jag testar att suga in lite ur ångorna. Det blir inte bra. Shit, jävlar. Ja. Det här blir bra det här. Mm. Är ni här? Mm. Oh. Nu har vi i matfärgsgrädde och kokosmjölk. Ungefär hur mycket var det, sa du? Ja, ungefär 3 deciliter. Ja, 50-50, så det är 3 deciliter. Så ungefär 1,5 av varje då. All right. Den här har vi nu. Mm. Hela. Det här ser ju fruktansvärt gott ut. Och nu blir ju inte den här lika gul om man så hade haft vanligt det här currypulver och allting. Det är lite mer grön pasta och grejer och allting. Så det blir en annan färg och allting. Det är ganska stor skillnad på den vanliga curryn man köper, Santa Maria curryn, och sån här pasta. Ja. Och den där pastan är ju mer dryg egentligen, så det är bättre att köpa en sån här stor pasta. Ja, det kan du ha fler månader. Ja, det håller länge som helst. Så att det är... Och nu tänkte jag, vi har lite lime skvätt i här. Och man rullar ju alltid citrusfrukter. Just det. För fruit, det bästa av. Så att de blir lätt, eller mosade invändigt så. Precis. Det är bättre att få ut. Tar vi en halv, så har vi lite. Det är också vi får smaka av sen. Gött. Så kan vi stänga ner lite på sexan här så vi egentligen sänker. Sen ska jag reducera lite också. Sen. Mm. Mm. Ser du? Oh. Och nu får man ju ur alla grejer i pannan också när man får ner den. Precis. Bara gojsa runt så. Mums i mums. Det kan man ju också. Och smaka. Just det. Och provsmaka. Då ser vi. Mm. Åh, oh, jävlar vad schysst smak. Mm. Det är lite drag i den. Men det gillar jag. Jävlar. Oj, förlåt. Så får man inte hålla på att svära så jävla mycket. Men det här. Alltså koncentrerad äppeljuice och currypasta var riktigt bra ihop. Precis. Och så kokosmjölken. Känner man jättetydligt. Mm. Alltså, det här var brutalt gott. Simpel. Väldigt enkelt. Ja. Men jag tror det här vi gör det. Det har inte tagit lång tid. Det var en kvart. Ja, precis.
Så det här blir... Och sen är det lite hetta i den också. Mm. Det tycker jag är nice. Alltså man känner ju hur det bara doftar kokos och äpple och... Mm. Wow. Wow. Nu har vi ju inget salt eller peppar i. Vilken grej. Vi har inte haft något sånt i. Nej, pasta gör ju otroligt mycket. Så jag tycker att vi, det behöver vi inte ha i den här. Nej. Det... Nej. Nej, absolut inte. Alltså, kryddan, alltså själva curryn gör ju allting. Ja. Mm. Jag tycker vi kan slänga ner för all hälften av äpplena nu. Ja. In här, så får vi stå och koka med här och släppa sina söta smaker också. Så. Lite lök också, men nej. Ja, det är bara gött. Så får du stå här och koka till sig nu. Det blir perfekt med det syrliga gröna äpplet. Så krisp. Mm. Mm. Nice. Det här kommer bli bra. Bra! Fan vad du hittar på grejer alltså. Jag får hitta på de här grejerna när jag ligger och sover. Ja, det bara... Vakta på natten bara. Fast vi måste göra en currykyckling. Ja, men det är så. Det är, jag vet inte. Vakta kallsvettig och drömmer om currykyckling. Precis. Och bara, det är galet. Läbbet. Mm. Så, vi ska ha lite garnityr också. Mm. Papper. Sköljer av den här lite. Ja, så nice att ha med det här gröna också. Mm, det tycker jag. Det är många som slänger bort det. Och bara använder det vita. Varför man tror att det här är dåligt. Samma sak med purjolök. Ja. Där kan man faktiskt också hacka ner en del av det gröna för att det är snyggt att ha med. Precis. Så, i maträtt. Och nu kommer jag också ha lite limezest i också. Mm. Bara för att det är en skön smak. Så, det räcker. Undrar om man blir i kistan efter fullkornsris bara. Alltså. Ja, precis. Kommer du proppa igen? Nej, det tror jag inte kommer göra. Det kommer vara nice. Mm. Då har vi färdigt här. Oh. Mm. Håller vi koll på den här lite. Så den får gå ihop sig. Härligt och fint. Nej, så det är bara att vänta. Det, alltså, det är simpelt. Alltså, det är... Ja, sen är det bara att låta det här reducera ner. Ja. Tills det har blivit någon... Den konsistensen man själv anser är gott och mysigt för en själv. Det behöver inte vara så att den ska gå upp och bli jättetjock heller. Nej. Det är ganska gott med sås. Ja, och sen har du ju riset som kommer suga upp. Exakt. Också. Oh, ja, så det... Absolut. Det är fan gott alltså. Det är så simpelt. Alltså det här funkar ju fan på en fredag. Gör det här alltså. Det här är riktigt enkelt och gott alltså. Det är perfekt. Precis. Åh, det bara dryper i munnen. Nu ser man att den börjar ju dra ihop sig. Mm, mm. Så, nu till det roliga upplägget. Ja, för att få schysst enkel vanlig mat och se ännu schysstare. Precis. Typ så. Tar vi över hit. Och så där, Johan. Där har den. Här har du min lilla curry. Mm. Härliga gröna curry för kyckling. Prova det här hemma. Det var fullkornsris. Otroligt gott. Då. Och äpple. Mm, mm, mm. Får man med lite äpple också, såklart. Mm. Hela grejen. Lite så. Mm. Superbra. Mm. Man känner nu hur riset suger upp. Känner du att nu blir den inte lika stark? Nej. När den kom därifrån. Exakt. Men det kommer lite efter. Precis. Men det är ju riset, det suger ju upp och bara... Och sen att man får just, eller får det här krispiga syriga, syrliga, från äpplet. Mm. Det är ju asbra. Alltså det är så jäkla gott. Enkelt att göra. Kanonbra. Jag kan säga att det här tog 20 minuter. Ja, det här tog inte alls lång tid. Nej. Superenkelt. Så ni kan göra fin mat på kort tid. Ja. Bra råvaror. Billiga råvaror. Mm. Och ni kan få det att se ut som en restaurang. Det här kan du få på restaurang. Mm. Skitgott. Så säger vi tack och adjö för den här gången. Yes. Så ses vi nästa gång. Det är bra. Bra. Tjena. Hej.